Då rullar vi. Och då är första frågan... Var är vi? Ja, jag vet. Jag skojade. Jag skulle retas. Det var inget. Det var inte sån humor. Vi är fortfarande på bokmässan. Det är söndag och med oss här nu har vi Sveriges främste expert på zombieöverlevnad. Herman Geijer, välkommen hit. Tack så mycket. Vad gör du här? Jag är här och föreläser och pratar om min bok Zombieöverlevnad, din guide till apokalypsen. Och då är ju den logiska frågan, är du gammal rollspelare? Ja, jag är gammal rollspelare. Jag har spelat väldigt mycket Drakar och Demoner framförallt, men även en del Mutant och äventyrsspelen faktiskt nästan bara. När kom du in på det? Det var min brorsa, kanske var 7 år eller något sånt där. Min brorsa fick Drakar och Demoner någon gång. Det måste ha varit mitten på 80-talet. Är det svarta med den här med Elrik? Ja, Elrik. Så det är nog 84 eller något sånt där. Precis. Ja, precis. Ja, det måste ha varit 85-86 kanske. Ah, okay. Någonting i den här stilen. Och då förstod jag inte så mycket, men jag fick vara med lite grann i alla fall. Och, sådär. Och sen började jag spela själv med egna kompisar och expert och gigant och Erebalt och liksom hela den... Ja, den präglade en stor del av min uppväxt faktiskt. Har du några specifika minnen? Vilket spel gillade du dig bäst egentligen? Är det Drakar och Demoner? Ja, det var det. Ja. Nidland-trilogin var nog den ett av mina starkaste och bästa minnen faktiskt. En ganska mörk äventyr, en kampanj liksom. Verkligen. Så de tyckte jag var väldigt bra. Mutant efter katastrofen i Sverige känns som någonting lite up your alley. Ja, jag spelade det lite grann, men det blev aldrig liksom ett primärspel, utan det var mer att jag spelade med andra det. Sen var Mutant 2 var ganska komplicerat, kom ihåg. Mutant 1 blev lite för lätt. Så att det blev inte riktigt bra så där. Chock testade jag på, där fanns det ju zombier också några gånger, men det var inget som fastnade ordentligt. Nej, nej. En grej som flera har pratat om här, det är ju hur svältfödda vi var på kul grejer 83-84 i Sverige. Filmerna var klippta från 15 år, SVT visade ingenting roligt, fantasy och skräck fanns knappt översatt till svenska. Vilken ventil var äventyrsspel för en 10-åring i Sverige på 80-talet? Ja, alltså jag började spela mer egentligen i slutet på 80-talet, ja. Och kanske 90-talet. Ja. Okay. Första halvan på 90-talet, ja. Var nog den stora, okay. Delen för mig. Men det var verkligen någonting som betydde mycket. Liksom, att vi hade ett gäng som satt och spelade tillsammans på helgerna. Det betydde mycket i utvecklingen och så här, tänka sig in i andra roller, andra världar, fantasiutveckling, alltså allting. Det känns sånt. Ju bisarrt idag att hem och skola och föräldrar var så skeptiska. Man säger, ja. Det här är en sysselsättning där man läser stora tjocka böcker, man sitter tillsammans och liksom sysslar med någon sorts improvisationsteater, man skriver grejer, det är en massa tabeller och räknegrejer. Dessutom håller man sig inne på helgkvällarna. Ja, precis. Alltså matte kommer jag ihåg var ganska svårt, för när man skulle dela ut hur många, eller man skulle storlek plus fys genom 2, jag fattade inte delat. Jag visste liksom inte hur man skulle göra det, så det var en så här, någon annan fick hjälpa mig med det, men sen helt plötsligt gick det upp ett ljus. Så, det... så man kan säga så här, man lärde sig dela, ja. Genom storlek plus fysik delat till 2. Ja, precis. Tack för att du var med oss. Tack lycka väl. Till med på mässan, ja. Och lycka till med alla projekt du har på gång. Tack så mycket. Tack så mycket.